Uppgift 3 eller uppgift 4 i matte 2a. Lös ekvationen x upphöjt till 2 plus 6 x minus 16. Vilken formel säger så här? Om vi har x upphöjt till 2 och därmed px och därmed q är lika med 0. Kan vi använda den här. X är lika med negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur. P dividerat med 2 i kvadrat minus q. Så här är vår p och hela den här är vår q. Så har vi negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur. 6 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus negativ 16. Den här blir negativ 6 dividerat med 2 blir negativ 3. Och därmed så tar här med. Så har vi 3 upphöjt till 2. 6 dividerat med 2 är 3 upphöjt till 2, det är 9. Och därmed 16. Så har vi negativ 3. Och därmed så tar här med 25 blir det. Så har vi negativ 3. Och därmed så tar här med 5. Det är vår x. Nu är vi redo att ha x sub 1 som är negativ 3 och därmed 5 som är 2. X sub 2, negativ 3, så tar här med 5 som är negativ 2.